Ska vi titta upp alla då? Ja. Ja. Ja, nu står vi här på Täby park och vi har just tagit första spadtaget för all den utveckling som sker på det här 70 hektar stora området som är lika stort som två gamla stan. Och det kommer naturligtvis få en mycket stor påverkan på Täbys utveckling. Det är en del av den kärna vi försöker bygga i centrala Täby med god service, många som bor här, all upptänklig kollektivtrafik och mycket annat. Minst 6 000 bostäder blir det här med åren, under årens lopp framåt. Och det blir ju naturligtvis ett fantastiskt tillskott till, den, till Täby i övrigt. Så att det här är en glädjens dag och nu ska vi se allt som händer. Man börjar bygga väldigt snart. Det kändes jättebra tycker jag. Det kändes kul att vi fick vara med och delta. Även fast vi är lite av den yngre klassen kan man väl säga. Och det visar väl också på att Täby kommun bryr sig om alla. Och det är kul att även vi blir inkluderade. Mm. Men det känns spännande att vara liksom en stor... Alltså en stor upplevelse, en stor, vad ska man säga? Har vi ett stort event kan man ja, säga? Ja, exakt, stort event. Mm. Vi kommer ju bli viktigare och viktigare med hållbarhetsfrågorna så att det tror jag också kommer vara viktigt att de hus som byggs här blir hållbara och energieffektiva. Och för att det ska bli populärt är också att det finns en mångfald av människor, unga, gamla, dagis, spännande äldreboenden. Då tror jag att det kommer bli jättepopulärt att bo här i Täby park. Riksbyggen bygger i Täby park på grund av det stora samhällsutbyggnadsprojektet som detta är och med den intressanta hållbarhetsprofilen som projektet innebär. För att Täby park ska bli en attraktiv stadsdel så är det viktigt att det är hållbart och spännande miljö att flytta hit i. Jag vill se en blandning av bostäder, verksamheter. Jag vill se möjligheter till platser att umgås på, parker. Att helt enkelt det ska vara lätt att leva här, det ska vara lätt att bo här och det ska vara lätt att arbeta här. Jag tror att det är viktigt att Täby park redan från första stund blir en intressant och spännande stadsdel att bo i. Det är viktigt att det redan från början finns handelsplatser, kommersiella lokaler, mötesplatser och plats för rekreation. Jag tror att det viktigaste för att Täby park ska bli populärt att flytta till ett bra utbud av service, restauranger och kaféer. Närhet är viktig för att spara tid och minska stress. Jag tycker att staden ska underlätta din vardag så att vi kan fokusera på det viktiga i livet och få tid över till familj och vänner. Det blir en stad på landet på riktigt. Vi känner att Täby park kommer vara en spännande, myllrande, urban stadsdel som erbjuder mångfald, ett naturnära boende och hög livskvalitet. Ja, och det här bostadsområdet kommer innehålla väldigt många nya bostäder och väldigt många nya arbetsplatser. Men det kommer också vara, ett utflyktsmål för många boende i Täby och i Stockholm. Med alla dess innehåll som kommer finnas här, med den stora fina parken men också med alla verksamheter och kaféer och så vidare som kommer finnas här.